Samma åsa på er alla människor på Arnen. Nu har vi kommit till kapitlet XLVII. Och L betyder på romerska så betyder det 50. Och i och med att X betyder 10 och stod före 50 så blir det 50 minus 10 och det blir 40, va? Och så V betyder 5 och I betyder 1 och I betyder 1. Så att V, I, I till 7 är alltså kapitel 47 vi har kommit till. Sägner från Härjedalen är det kapitlet. Och pojken, han blev lite orolig därför att turisterna stannade så länge i utsiktstornet på Frösön. Mårten Gåskarl kunde inte komma och hämta honom medan de var kvar. Och han visste ju att vildgässen hade brått att fortsätta resan. Mitt under berättelsen hade han tyckt sig höra gåskackor och starka vingslag, alldeles som om vildgässen skulle ha flugit bort. Men han hade inte vågat sig fram till balustraden för att ta reda på hur den saken förhöll sig. När turisterna äntligen var gångna och pojken kunde krypa fram ur sitt gömställe såg han inga vildgäss nere på marken och ingen Mårten Gåskarl kom och hämtade honom. Han ropade, var är du? Här är jag, så högt han förmådde. Men reskamraterna visade sig inte. Han trodde inte ett ögonblick att de hade övergivit honom. Men han var rädd för att de hade råkat ut för en olycka och undrade hur han skulle bära sig åt för att få reda på dem. Då var Taki Korpen slog sig ner bredvid honom. Pojken hade aldrig anat att han skulle komma och hälsa Bataki med ett så stort glatt välkommen som han nu gjorde. Kära Bataki, sa han, var det var väl att du kom hit. Du vet kanske vad du har blivit av Mårten Gåskarl och vildgässen. Jag kommer just med en hälsning från dem, sa Korpen. Akka märkte att en jägare strövade omkring här på berget och därför tog det hon inte stanna och vänta på dig. Utan har rest i förväg. Sätt dig nu upp på min rygg så ska du vara hos dina vänner om en liten stund. Pojken satte sig med all hast till rätta på korpryggen och Bataki skulle nog snart ha hunnit upp vildgässen om inte dimman hade hindrat honom. Men det var som om morgonsolen skulle ha väckt den till liv på nytt. Små lätta dunstslöjor höjde sig på en gång ur sjön. Ur åkrarna och ur skogen. Det tätnade och bredde ut sig med förunderlig hast och snart var jorden bortskymd av vita böljande dimmor. Bataki flög fram ovanför dimman i klart luft och strålande solsken, men vildgässen måste ha farit nere bland dunstmassorna. Det var omöjligt att få syn på honom. Pojken och korpen skrek och ropade men fick inget svar. Det här var då riktig otur, sa Bataki till sist. Men vi vet ju att de far mot söder och så snart det blir klart så ska jag nog skaffa reda på dem. Pojken var allt bedrövad över att ha blivit skild från Mårten Gåskarl just nu när de befann sig på resa och den store vite kunde råka ut för alla möjliga faror. Men när han hade suttit och ängslats ett par timmar sa han till sig själv att ännu hade ju ingen olycka skett och då var det inte värt att förlora sitt goda humör. Just i detsamma hörde han en tupp gala nere på jorden och genast slutade han sig fram över korpryggen och ropade, vad heter landet som jag far framöver? Vad heter landet som jag far framöver? Det heter Härjedalen, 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 goltuppen. Hur ser det ut nere hos er? Frågade pojken. Fjäll i väster, skog i öster, bred ådal genom hela landet, svarade tuppen. Tack ska du ha, du gör bra reda för dig, ropade pojken. När han hade rest än en stund hörde han en kråka kraxa ner i dimman. Vad finns det för människor i det här landet, ropade han. Präktigt och bra bondfolk, svarade kråkan. Präktigt och bra bondfolk. Vad har de för sig, frågade pojken. Vad har de för sig? De sköter boskap och hugger skog, kraxade kråkan. Tack ska du ha, du gör bra reda för dig, ropade pojken.
Ett stycke längre fram hörde han en människa trallande och sjöng ner i dimman. Finns det någon stor stad i det här landet, frågade pojken. Vad, vem är det som ropar, genmälde människan. Finns det någon stad i det här landskapet, upprepade pojken. Jag vill veta vem det är som ropar, skrek människan. Jag kunde väl tro att jag inte skulle få något besked när jag frågade en människa, ropade pojken. Det dröjde inte länge efter detta förrän dimman drev bort lika fort som den hade kommit. Och pojken såg nu att Pataki flög fram över en bred floddal. Det var ett grant landskap med höga fjäll här som i Jämtland. Men det fanns ingen stor och fruktbar bygd nedanför bergen. Det var långt mellan byarna och åkrarna var små. Pataki följde floden mot söder ända tills den kom i närheten av en by. Där slog han ner på en stubbåker och lät pojken stiga av. På den här marken har det vuxit korn i sommar, sa Pataki. Se efter om det inte kan finna något ätbart. Pojken lydde rådet och det dröjde inte länge förrän han hittade ett ax. Medan han plockade fram kornen och åt började Pataki språka med honom. Ser du? Det där stora granna fjället som reser sig rätt i söder, frågade han. Jag nog säger det alltid, svarade pojken. Det heter Sonfjället, fortfor korpen. Och du kan tro att det har funnits gott om vargar där förr i tiden. Det var nog en god tillflyktsort för dem, medgav pojken. Människorna som bodde här nere i Ådalen hade det allt svårt med dem många gånger, sa Pataki. Kanske du kommer ihåg någon bra varghistoria som du kunde berätta mig, sa pojken. Ja, jag har hört att för länge i världen sedan så skulle vargarna ifrån Sonfjället ha överfallit en karl som var ute för att sälja laggkärl, sa Pataki. Han var från Hede, en by som ligger här i Ådalen några mil högre upp än var vi nu befinner oss. Det var vinter och vargarna satte efter honom när han for på Ljusnans is. Det var väl en 9-10 stycken och Hedebon hade ingen bra häst så att han hade inte mycket hopp om att komma undan. När karn hörde vargarna tjuta och såg vilken stor skara det var som han hade efter sig förlorade han all besinning och tänkte inte en gång på att han borde kasta byttor och såar och kar ner från last för att lätta det. Han bara piskade på hästen och den gjorde så god fart den någonsin kunde. Men karn märkte snart att vargarna vann på den. Stränderna var ödsliga och han hade ett par mil till närmaste gård. Han väntade inte annat än att hans sista stund var kommen och kände att han blev stel av skräck. Medan han satt så där förlamad fick han se att något rörde sig mellan granruskorna som var nedsatta på isen för att utmärka vägen. Och när han såg vem det var som gick där tyckte han att skräcken som låg över honom blev mångdubbelt större än den hade varit förut. Det var inga vargar som kom emot honom utan en gammal fattig gumma. Hon hette Finnmalin och brukade jämt stryka omkring på vägar och stigar. Hon var en smula halt och puckelryggig så att han kunde känna igen henne på långt håll. Gumman vandrade rätt mot vargarna. Det måtte ha varit så att släden skymde bort dem för henne och Hedebon förstod strax att om han körde förbi utan att varna henne skulle hon falla rätt i gapet på vilddjuren och medan de slet sönder henne kunde han själv hinna undan. Hon gick långsamt och lutade över en käpp. Det var tydligt att hon var förlorad om han inte hjälpte henne. Men också om han stannade och lät henne stiga upp på slädbotten var det inte sagt att hon skulle bli räddad för den skull. Tog han upp henne i släden var det ju troligt att vargarna skulle hinna dem och att både han och hon och hästen skulle bli dödade. Han undrade om det inte var rättast att uppoffra ett liv för att kunna rädda två andra. Allt det där stod för honom i samma ögonblick som han såg gumman. Och det var inte nog med detta utan han hann också att tänka på hur det skulle bli för honom efteråt om han skulle komma att ångra att han inte hade bistått den gamla eller om folk skulle få veta att han hade mött henne och inte lämnat hjälp.
Det var en svår frestelse som han hade råkat ut för. Jag ville mycket hellre att jag aldrig hade mött henne, sa han för sig själv. I detsamma gav vargarna upp ett vilt tjut. Hästen spratt till, satte av som i sken och störtade förbi tiggargumman. Också hon hade hört vargtjutet. Och när Hedebon körde förbi såg han att hon visste vad som förestod henne. Hon hade stått stilla, munnen hade öppnat sig till ett skrik och armarna hade sträckt sig ut efter hjälp. Men hon hade varken ropat eller försökt kasta sig upp på lasset. Det måste ha varit något som hade förstenat henne. Det var väl jag som såg ut som ett troll när jag for förbi henne, tänkte Karl. Han försökte känna sig nöjd nu när han var säker på om att komma undan. Men med detsamma började det svida och värka i bröstet på honom. Han hade aldrig förr gjort något vanhederligt och nu tyckte han att hela hans liv var förstört. Nej, det får gå hur det vill, sa han och höll in hästen. Men jag kan inte lämna henne ensam med gråbenen. Det var med stor svårighet han fick hästen att vända. Men det lyckades ändå och han körde snart fatt gumman. Kom fort upp på slädbotten, sa han och talade hårt, för han var ond på sig själv, därför att han inte hade lämnat gumman åt sitt öde. Du kunde väl någon gång hålla dig hemma, ditt gamla troll, sa han. Nu får både svarten och jag åt för din skull. Gumman svarade inte med ett ord, men Hedebon var inte i lynne att spara henne. Svarten har gått 5 mil förut idag, sa han, så att du kan förstå att han snart ska tröttna och lasset har inte blivit lättare sedan du har kommit upp på det. Slädmedarna gnisslade mot isen, men det oaktat hörde han hur vargarna flåsade och han förstod att nu har gråbenen hunnit upp honom. Nu är det slut med oss, sa han. Det var inte mycket glädje varken för dig eller mig att jag försökte frälsa dig, Finn Malin. Allt hittills hade gumman tigit likt den som är van att ta emot ovett. Nu sa hon ett par ord. Jag kan inte begripa varför du inte kastar av laggkärlen och lättar lasset. Du kan ju fara tillbaka imorgon och plocka upp dem. Hedebon förstod att detta var ett klokt råd och blev bara häpen att han inte hade tänkt här på förut. Han lät gumman sköta tömmarna, lossade repen som höll fast laggkärlen och kastade ner dem. Gråbenen var alldeles in på släden, men nu stannade de för att undersöka det som vräktes ut på isen och de resande fick ett nytt litet försprång. Om inte detta hjälper så förstår du väl att jag ger mig självmant åt vargarna, sa gumman, så att du kan komma undan. När hon sa detta höll karn på att skjuta ett stort tungt bryggkar ner från långsläden. Mitt under det att han arbetade med detta hejdade han sig som om han inte kunde besluta sig för att kasta ut karet. Men i själva verket var hans tankar upptagna av något helt annat. Häst och kar som ingenting felar ska väl inte behöva låta en gammal kvinna bli uppäten av vargarna för deras skull, tänkte han. Det måste väl finnas någon utväg till räddning. Ja, finns det någon? Det är bara det hindret att jag inte kan hitta reda på det. Han begynte om igen att skjuta på bryggkaret, men så hejdade han sig på nytt och slog till ett skratt. Gumman såg förskräckt på honom och undrade om han hade blivit tokig. Men Hedebon skrattade åt sig själv därför att han hade varit så dum hela tiden. Det var det enklaste i världen att rädda dem, alla tre. Han kunde inte förstå att han inte hade tänkt ut det förut. Hör nu på vad jag säger dig, Malin, sa han. Det var duktigt av dig att du ville kasta dig självmant för vargarna. Men det behöver du inte göra, för jag vet nu hur vi ska bli hjälpta alla tre utan att någons liv sätts i fara. Kom ihåg att vad jag än må göra så sitter du stilla på släden och kör ner till Lindsells by. Där väcker du folket och talar om att jag är ensam här ute på isen med 10 gråben omkring mig och ber dem att de kommer och hjälper mig. Karn väntade nu tills vargarna var alldeles in på släden. Då välte han det stora karet ner på isen, sprang själv efter och kröp in under det. Det var ett väldigt kar,
Det var så stort tilltaget att en hel julbrygd kunde rymmas där i. Vargarna hoppade upp mot det, de bet i jordarna och försökte att välta det, men karet var för tungt och statigt. De kunde inte komma åt honom som låg där inne. Hedebon visste att han var trygg och han låg där och skrattade åt vargarna. Men om en stund blev han allvarsam. Så fort jag kommer i något trångmål hädanefter ska jag komma ihåg detta bryggkaret. Jag ska tänka på att jag inte behöver göra orätt mot mig själv och inte mot andra. Det finns alltid en tredje utväg, bara man är i stånd att hitta den. Därmed slöt Bataki sin berättelse. Men det var så att pojken hade märkt att korpen aldrig talade om något utan att ha en särskild mening med det. Och ju längre han hörde på honom desto mer tankfull blev han. Jag undrar varför du talar om den här historien för mig, sa pojken. Jag kom bara att tänka på den när jag stod här och tittade på Sonfjället, svarade korpen. De for nu vidare neråt Ljusnan. Om någon timme var de komna till byn Kolslätt som ligger alldeles vid gränsen till Hälsingland. Här slog korpen ner i närheten av en liten låg koja. Den hade inga fönster utan bara en lucka. Ur skorstenen steg ett gnistblandad rök och starka hammarslag hördes inifrån huset. När jag ser den här smedjan, sa korpen, kommer jag att tänka på att det var förr i världen fanns, att det fanns så goda smeder i Härjedalen och framförallt i den här byn att de inte hade sin like i hela landet. Du kommer kanske ihåg en historia om dem också som du vill berätta för mig, sa pojken. Ja, nog minns jag en om en smed ifrån Härjedalen, sa Bataki, som utmanade två andra mästersmeder, en ifrån Dalarna och en ifrån Värmland, till tävlan i spiksmiden. Utmaningen blev antagen och de tre smederna möttes här i Kolset. Dalkalen var den som började. Han smidde ett dussin spikar, så jämna och vassa och glatta, att de inte kunde göras bättre. Efter honom kom värmlänningen. Också han smidde ett dussin spikar som var alldeles förträffliga. Och därtill kom att han hade förfärdigat dem på hälften av så kort tid som dalkaren. När de som skulle döma om tävlingen såg detta, sa det till Härjedalsmeden att det inte lönade sig för honom att försöka. För bättre än dalkaren eller fortare än värmlänningen kunde han inte smida. Inte vill jag ge mig. Det ska väl finnas ännu ett sätt att utmärka sig på, så härjingen. Han la järnet på städet. Utan att först värma det i ässjan, hamrade det varmt och smidde spik på spik utan att behöva varken kol eller blåster. Ingen hade sett en smed hantera hammaren mästerligare och Härjedalssmeden blev förklarad för den yppersta i landet. Med dessa ord tystade Bataki, men pojken blev nu ännu mer fundersam. Jag undrar vad du har för mening med att berätta mig detta, sa han. Den här historien föll mig i hågen när jag fick se den gamla smedjan, svarade Bataki helt likgiltigt. De två resenärerna höjde sig åter i luften och korpen förde pojken söderut till Lillhärdals socken som gränsar mot Dalarna. Där slog han sig ner på en träbevuxen hög som låg på krönet av en ås. Jag undrar om du vet vad det är för en hög som du står på, sa Bataki. Nej, det måste ju pojken erkänna att han inte visste. Jo, det är en gravhög, sa Bataki. Den har blivit uppkastad över en man som hette Herjulf och var den första som bosatte sig i Härjedalen och började odla upp land. Du har kanske en historia att berätta om honom också, sa pojken. Jag har inte hört mycket om honom, men jag tror att han ska ha varit en norrman. Först var han i tjänst hos en norsk kung. Men han råkade osämja med denna så att han måste fly ut ur landet. Han begav sig då till den svenska kungen som bodde i Uppsala och tog tjänst hos honom. Men om en tid begärde han att få kungens syster till hustru och när kungen inte ville ge honom en så förnäm brud flydde han bort med henne. Han hade nu ställt det så för sig att han inte kunde bo i Norge
och inte i Sverige, och till utlandet vill han inte flytta. Men det ska bli ges ännu en utväg, tänkte han, och drog med sig sina tjänare och skatter norrut genom Dalarna tills han uppnådde de stora ödeskogarna som utbredde sig ovanför dalgränsen. Där slog han sig ner, byggde sig hus och bröt bygd och blev sålunda den första som bosatte sig i denna landsända. När pojken hörde den sista historien blev han ännu mer fundersam än förut. Ja, undrar vad du har för mening med att berätta mig allt detta, sa han än en gång. Batakes svarade ingenting på en stund, utan vred och vände på huvudet och knep ihop ögonen. Eftersom vi är så här ensamma, sa han till sist, så ska jag passa på att fråga dig om en sak. Har du någonsin tagit riktigt reda på vad den där tomten som förvandlade dig har satt som villkor för att ska bli med? Jag har inte hört talas om något annat villkor än att jag ska föra den vita gåskaren oskad upp till Lappland och ner till Skåne igen. Jag kunde just tro det, sa Bataki. För sist vi råkades talade du så stolt om att det inte fanns något så fult som att svika en vän som litar på en. Du borde allt fråga Akka om villkoret. Du vet att hon var hemma hos er och talade med tomten. Akka har inte sagt mig något om detta, sa pojken. Hon har väl tyckte att det var bäst för dig att inte veta hur tomtens ord föll sig. Hon vill förstås hellre hjälpa dig än Mårten Gåskarl. Det är besynnerligt, Bataki, att du alltid ska vara i stånd att göra mig ledsen och orolig, sa pojken. Det kan nog tycka så, sa korpen. Men den här gången tror jag att du blir tacksam mot mig för att jag säger dig att tomtens ord lydde så att du ska få bli människa. Om du kan föra hem Mårten Gåskarl så att din mor fick lägga honom på slaktbänken. Pojken for upp. Det där är väl inte annat än ett elakt påhitt av dig, ropade han. Men du kan fråga Akka själv, sa Bataki. Jag ser att hon kommer där uppe med hela flocken. Glöm nu inte det som jag har berättat för dig idag. Det finns nog en utväg ut ur alla svårigheter, bara man kan finna reda på det. Det ska glädja mig och så och se hur det lyckas för dig med det. Och så var det natti natti ikväll också. Natti natti.